EU:s Digital Services Act är nu färdigförhandlad och klar för beslut. Vi går igenom vad som är bra, vad som är dåligt och vad som är potentiellt jättedåligt. EU-kommissionen, ministerrådet och Europaparlamentet har nu förhandlat fram en slutlig skrivning för The Digital Services Act. Själva beslutet är nu i princip bara en formalitet. Och det finns faktiskt bra saker i förordningen. Till exempel kommer användare som får inlägg censurerade i sociala media att få någon form av möjlighet att överklaga. Det ska också bli större insyn i hur sociala medias algoritmer styr vad vi får se. Olagligt innehåll ska tas bort, vilket innebär samma regler på som utanför internet. Sedan finns ett antal punkter som röstades ner eller togs bort i förhandlingarna. Man säger nej till rätten att vara anonym online. Man säger nej till rätten till krypterad information. Man säger nej till ett förbud mot datalagring. Och man säger nej till ett förbud mot uppladdningsfilter. Dessutom finns ett antal problematiska förslag kvar. Till exempel kommer myndigheter i ett EU-land att kunna besluta att innehåll ska plockas bort som finns på servrar i andra länder. Detta även om innehållet inte är olagligt i det land där servern står. På så sätt kommer myndigheter i länder som Frankrike, Polen och Ungern att kunna beordra att innehåll tas bort från svenska servrar, även om detta innehåll är helt lagligt här. Ett annat exempel är så kallade trusted flaggers, eller betrodda anmälare som det heter på svenska. Detta kan vara myndigheter, intresseorganisationer och särintressen som ska få en direktlinje till sociala media för att rekommendera vilket innehåll som bör tas bort. Vad kan väl möjligen gå fel? The Digital Services Act, eller förordningen om digitala tjänster som den heter på svenska, ska nu godkännas av ministerrådet och Europaparlamentet, vilket med all säkerhet kommer att ske inom kort.